Vi ska göra den bredare. Ja. Och det har vi fått okej på att få göra, så det ska vi göra. Och så ska det upp, vad heter det, staket? Ja, yeah. Lite high norm. Ja, high norm omkring, ja. Så blir det en fin, väldigt fin springbana. Ja, det var man så man kan galoppera liksom på kortsidorna och så. Få lite mer plats till att komma ut och då kan man öva riktigt ordentligt på hemmaplan. Så det är nästa projekt. Och jag kan se att den tidigare uppvärmningsbanan är blivit till luftefall. Ja. Det syntes, det var lite, var inte så många goda luftefall. Och vi tänkte att vi tränger inte till tre platser, liksom banor. Så vi, och det syntes Anders, det var en supergod idé, så det blev väldigt fint. Och det är superfint underlag sedan tidigare ju, så det blev bra. Det låg lige for. Och så har vi fått 10 majs med sån säkerhetshäng, hein. Och 10 gräsfoll också. Ja, så. Ja, det är ju perfekt. Så det är gott för både människor och hästar. Ja, det är bra faktiskt.